Typ längre hår nu än vad jag har haft någonsin. Så jag tänkt börja laga några frisyrer för att jag har som inte... Jag låter här som oftast bara vara. Det här är en liten frisyr. Hey, by the way, vad har vi för dag? Igår fick ni följa med på lite så här första maj grejer. Vi hängde med familjen hela dagen och var på majtorget. Ja, ni så. Det var riktigt mysigt och alltså det är så varmt nu för första gången. Vi var ute och gick med Max och behöver inte ha någon jacka. Nu är han här. Apelsinfågeln. Och alltså hon har jätteoriginell stil när hon skriver. Och ja, jag gillar han det jättemycket. Jag läste ut han på kanske typ en eller två där han det boken rekommenderar starkt. Och det är också kiva att läsa novellsamlingar emellanåt, för jag läser ju ofta så här fantasy romaner och det är ju som alltid så här chock. God morgon! Idag är det söndag. Och så var jag så trött igår. Ni såg vi var till bokhandeln, sen åt vi första torrglassin. Så får vi ut i havet och skoda. Så det var riktigt mysigt. Sen på kvällen var jag helt supertrött. Så jag vad gjorde vi ens? Jag var typ duscha och fixa. Vi ska faktiskt få bort för en vecka. Thomas får på jobbresa. Och jag tänker flytta in hos Filippa och Benna. Så här kommer bli supermysigt. Jag har ändå ganska mycket jobb. Jag har så måndag, tisdag, onsdag.
åtminstone jobb i Vasa. Ja. Får se nu vad den här vloggen blir, för jag har som sagt varit lite trött. Jag vet som inte om det är pollen, det är som allergi som gör mig trött, eller om det bara är som här att jag har varit sjuk och kanske har lite så här i kroppen ännu av det. Men så är det ju också förstås mycket nytt hela tiden då jag har nytt företag. Nu är jag just släppt av Thomas vid flygplatsen och håller på och kör till min bror. Jag ska få hälsa på dem nu. Det är konstigt. Nu då vi har bott i Närpes så här som jag och Thomas också varit så fast i varann. Men vi hänger inte med så mycket folk där. Så det känns nog lite konstigt nu att nu ska inte jag se han då på 5 dagar. Men det kommer nog bli jättekul. Att vara hos Filippa. Kan det lova lite kallt så är tråkigt. För jag tänkte att vi skulle så här hinjöra en massa där på deras gård. Men vad mycket där ut. Men kanske jag inte blir så riktigt ännu. De säger på nyheterna att man ska gräva fram vinterjackorna och lägga undan alla växter man har köpt dit ut. Jag här i min säng redo till att börja sova. Läser min bok. Jag börjar på nästa i den här serien av Sarah J. Maas. Jag har ett plättar här. Jag som nog var en massa mat idag. Jag har lämnat Max. Då blev jag ledsen, för Max skulle bara ha velat komma med mig. Fast jag vet nog att han kommer. Det kommer nog gå bra för honom. Han är bara lite beroende av mig och Thomas nu då. Han är van till att vara med oss helt och hållet i Närpes. Vi får se när jag hinner redigera den här vloggen. Men det var skönt att jag är en helt ledig helg utan jobb för de här senaste helgerna. Så har jag nog som jobb alltid nu som då. Jag har haft saker jag har velat få undan. Men nu har jag faktiskt varit helt ledig. Det har varit skönt. Jag nog ibland känner mig lite så här dålig för det. Fast utan orsak för det är ju som helg. Inte ska man jobba då. Tydligen har hela livet sånt företag och liv att jag skulle måste jobba hela tiden. Ja. Hörni, vi ses då vi ses. Jag ska fortsätta läsa nu och sen börja sova.